Något är fel. Men jag kan inte komma på vad. Robotpojken, lilla miraklet. Det spelar ingen roll. Mina händer är fulla. Och efter den här burken med hamburgare kommer att kräva ett litet mirakel. Var det någon som sa lilla miraklet? Lilla miraklet? Min pålitliga robothjälpare. Jag vill att du öppnar den här burken. Inga problem. Wow. Ulle, kom in och kolla in lilla miraklet. Han är mirakulös. Lilla miraklet är fantastisk. Vad håller han på med? Han öppnar en burk. Burgare! Och kära någon, titta på allt krossat glas och bitar med hamburgersött. Det krävs ett litet mirakel för att ställa upp allt det här. Var det någon som sa lilla miraklet? Ja. Det var mycket bättre. Jag tror vi fick det mesta rätt den här gången. Men vänta, hur ska vi kunna få plats där inne?